Hej, jag heter Sonny Karlsson och arbetar på Rol Fredbergs. Idag ska jag träffa Kristian Renström från Fagerhult och vi ska prata om ljus. Hej Kristian. Tjena. Hur mår du? Ja, det är bra. Idag ska vi prata om ljus, eller du ska prata om ljus. Ja. Kan inte du berätta lite grann om vem är du? Till vardags håller jag på med retailbelysning och är en ljusentusiast. Jag jobbar på Fagerhult och föreläser även på universitet och högskolor. Sen har jag en liten hobby där jag skriver läromedel för gymnasieskola och universitet i belysningsämnet. Jag ska försöka att dela lite av mina idéer och kunskaper kring hur ljus påverkar oss. Och faktiskt även lite tips ska vi komma med mot slutet hur man kan göra i sitt hem. Jag misstänker att vi människor vill påverkas av ljus på olika sätt. Vill du berätta lite grann om det? Ja, men det kan jag göra. Det här är ju min hjärtefråga så att jag ska försöka hålla det kort. Men man kan säga så här att seendet består ju då utav ett antal receptorer som tar hand om ljusinformation. Mm. Och egentligen så är det en väldigt stor del av vårt seende som är suddigt. Mm. En liten del som vi ser som är skarp, resten är suddigt. Mm. Så den här skarpa delen är den som vi också söker information och vi ska titta på saker, uppleva saker. Det som registreras kan man säga hjärnan då. Man upptäckte för ganska många år sedan att vi har en liten mottagare kan man säga inne i hjärnan och ögat som reagerar på kallt ljus. I en viss våglängd kan man säga, blått ljus, gör att vi får en vakenhet. Efter lunch till exempel så behöver du ha en liten kick av det här blåa ljuset för att du ska vakna till. Och vi påverkas ju jättemycket. Sitter vi i ett mörkt rum för länge, då blir vi trötta. Ja. Sitter vi för ljust för länge så kan vi få huvudvärk för att hjärnan och synsinnet behöver variation och rytm. Kan man också använda ljus för att skapa olika sinnesstämningar? Då? Ja, alltså det räcker med att gå på en konsert så skapar man ju en sinnesstämning som ska harmonisera med bandet som lirar. Mm. Exempel på en bra sinnesupplevelse på en restaurang är ju förstås det tända stearinljuset. Det finns ju inget bättre. Eller när du är hemma. Nej. Oftast är det konstigt att när du vill ha trevligt så släcker du. Hemma så gör det så att du dimmar ner. Så att egentligen kan man säga att mörkret är också en väldigt, väldigt viktig del i hur vi skapar sinnesstämningar. Mm. Utan mörker, ingen ljusupplevelse. Är det kontrasten då som liksom... Absolut. Och ibland så kan kontrasten vara dålig. Mm. Till exempel nu när vi filmar. Det är bra att vi har ett mjukt, brett ljus på våra ansikten. Men tittar vi på en restaurang eller ett café eller något annat när vi går ner i tempo eller hemmet. Då är kontrasten väldigt viktig. Även i retail. Vissa vill ha stora kontraster medan vissa vill ha det här lite mer mjuka, platta ljuset. Mm. Ingenting är rätt eller fel, men det skapar helt olika förutsättningar för hur vi handlar och hur vi upplever. Och så. Ditt brinnande intresse har säkert gjort att du har lagt märke till och sett massa olika miljöer genom åren. Gatlykter som lyser ner på balkonger på ett höghus där man inte har tänkt på att här kommer det byggas ett höghus och vi har kvar vår till extrembländande strålkastare som man får rätt i ansiktet så man nästan inte kan köra sin bil. Jag skulle säga så här, gå in till en butik där man inte har riktat sina ljuskällor på 10 år eller 5 år. Då är det väldigt mycket bländning. Och hur skulle du säga att det påverkar köpbeteende? Utan att ha något underlag på i procent eller så vet man ju att är det bländning i en butik och folk störs av starka lampor, då är det många som väljer att gå därifrån. Mm. Kan färgat ljus skapa känsla av att man vill stanna längre i en butik? Okay. Då kom man fram till att blått ljus fick de köparna att stanna ungefär 10% längre i butiken. Mm. För blått är ju pulssänkande, det är välkomnande, det kan i rätt sammanhang vara jättetrevligt. Mm. Blått enbart kan ju upplevas väldigt kallt. Och... När du säger blått ljus, jag tänker på kliniska miljöer, sjukhus eller liknande. Ja. Ja, men det förstår jag. Och det är lite grann som den här lilla installationen vi har bakom här, den blåa. Den i sig själv blir ganska klinisk. Mm. Men när den möter det varma ljuset och vi får balans mellan den, då gillar vi det blåa ljuset oftast. Okay. Det är inte så att alla gillar blått ljus, men just den här studien visade på att vi faktiskt ville stanna längre för att den färgade blåa ljuset gjorde att vi upplevde lokalen behagligt. Alla har ju ett förhållande till ljus som inte annat i sin hemmamiljö. Vad skulle du säga, vad gör vi för fel och vad har du för tips? Använd fler belysningspunkter i varje rum. Okay. Ett traditionellt tv-rum i Sverige idag har ungefär 1-3 belysningspunkter. Okay. Jag skulle säga att man skulle behöva runt 10 belysningspunkter. Och när jag säger det så kanske folk tänker vad hela friden är liksom syftet då. Jo, men
Tänk då att du har spotlights i taket, du kanske har en golvarmatur, du har någon bordsarmatur, du har någon, kanske några lampor i fönstret. Ju mer ljuskällor du har som bygger rummet, desto mer trivsamt blir det. Sen gäller det att du måste kunna reglera belysningen, det är egentligen nummer ett. Mm. Alltid kunna reglera belysningen. Mm. Och samma sak när vi pratade som innan med bländning, ha inte bländande starka ljuskällor utan se till så att de är mjuka, oftast lite varmare färgtemperatur. Mm. Min erfarenhet säger att de varma ljuskällorna är oftast det bästa. Sen kan det variera lite grann, men att väva in till exempel ett blått ljus i kombination med det varma hemma, det kan slå lite hårt, men varför inte? Det är frihet, liksom. Folk får göra vad de vill. Jag har sett installationer och till och med gjort installationer med färgat ljus i hem, och det, vissa älskar ju det. Mm. Så det är jättekul att det finns liksom också olika, vad ska man säga, behov av vad jag vill ha. Mm. Fantastiskt roligt, Kristian, att få prata med dig och jag har lärt mig massor och jag hoppas att de andra som tittar och lyssnar på dig också kommer få både ny kunskap, få lite inspiration, nya idéer kanske. Vi får hoppas det. Ja. Jag har försökt att dela med mig i alla fall av det mesta, och framtiden är ljus. Ja. Mm. Tack så mycket. Tack.